Hej, jag heter Gunnar Bokvist och är vd för Hyresbostäder här i Norrköping. Och för en tid sedan fick vi en felanmälan via YouTube, vilket är lite ovanligt. Men det handlade om ett trappsteg som satt löst och jag skulle bara kolla att det är ordninggjort. Och så verkar det vara. Och det håller ju till och med för mig. Alltså är det bra. Men nu när vi ändå är här i Norra Hageby så tänkte jag berätta om ett mycket större projekt. Och det handlar om att vi under den kommande femårsperioden kommer att investera 1,5 miljard kronor i våra fastigheter på underhåll. Det motsvarar ungefär 300 miljoner kronor per år. Och i det här området tillsammans med några andra områden så kommer vårt SWAT-team för badrum att rycka ut vid en skada. Och då gör de bara inte i ordning det badrummet utan även de badrum som är knutna till den vattenstammen. Och naturligtvis så blir det lite stökigt när vi håller på, men jag är helt övertygad om att du som hyresgäst blir nöjd när badrummet blir nytt och fräscht. Och vi gör vårt yttersta för att erbjuda trivsamma och prisvärda bostäder så att just du som hyresgäst känner att du verkligen är hemma.